vi lägger ner. Kära församling, går innan mötet tar vid så förrättas andakt i vanlig ordning och vår ordförande agerar i vanlig ordning också kantor för församlingen. Och vad kunde passa bättre än en sommarsalm i dessa tider? 201 har vi sjungit den förr. Psalm 201. En vänlig grönskas rika dräkt. Två verser. Thank you.
söndags så var det söndagen före pingst. En söndag som handlar om väntan på anden, eller hjälparen som anden heter i Nya testamentet. Och jag tänkte läsa ett stycke i Romarbrevet som är den episteltext som hör till söndagen. Och om man ska förstå den texten, då ska man nog också besinna att den syn på lidandet som på något sätt präglar Nya testamentet, och i synnerhet andra halvan av Nya testamentet och breven, är lite annan än vår moderna uppfattning. Jag tänker att det moderna samhället har gett oss sådana terapeutiska redskap att vi någonstans betraktar lidandet som ett snabbt problem att lösa. Jag kan ha fel där, men jag tror att någonstans både med på något sätt den själsliga terapin, men inte minst den fysiska terapins ständiga tillväxt av möjligheter, så är vår fråga inför lidandet ofta: hur ska vi bota detta? Och hur snabbt kommer det gå? Detta medan då Nya testamentets människor, i synnerhet i den text vi möter idag, det är ett visst annat syn på lidandet som någonting ofrånkomligt. Du kommer i ditt liv under perioder att leva i ett lidande som inte är rika, utan det är där. Och det som tron erbjuder är inte en terapi i första hand, utan det är en relation till Jesus. Och Paulus, han skriver då så här: om Gud är för oss, vem kan då vara mot oss? Han som inte skonade sin egen son, utan utlämnade honom för att hjälpa oss alla. Varför ska han inte skänka oss allt med honom? Vem kan anklaga Guds utvalde? Gud frikänner, vem kan då fälla? Kristus är den som har dött och därtill den som har uppstått och sitter på Guds högra sida och vädjar för oss. Vem kan då skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd. Det står skrivet: för din skull lider vi dödens kval dagen lång. Vi har räknat som slaktfår. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Och jag tänker att det finns en sån oerhört tröst i de orden för den som verkligen träffas av den. Och det här, jag ska säga, den helg som förflöt var ju en helg av djupt allvar för många av oss. Och det med tanke på det fruktansvärda dådet som skedde i Mälarhöjden. Och någonstans där orden, där hoppet om den på något sätt snabba lösningen eller botandet, när det inte står till buds, då öppnas något annat. Och det är nästan så att människor som tidigare inte har tänkt trons tankar eller sökt till trons källor, någonstans kommer längtan dit. Och det är någonting som vi som kyrka här lokalt verkligen har erfarit den vecka som gick. Och lika mycket som det har varit en sorg och förkrosselse också för oss som arbetar i församling, i synnerhet i Mälarhöjdens distrikt, så har det också varit en upplevelse av en kyrka som blir oändligt värdefull och så relevant i människors liv. Och också ett tecken på vilken djup förankring den här kyrkan har hos sina medlemmar. Som vittnar om att dras till minnes alla gånger man har sökt tröst i det rummet. Vi har delat många sådana berättelser den helg som gick. Och mitt i all sorg så är det också en stolthet att vara bärare av den här traditionen. Att vara väktare av de här rummen. Att vara på något sätt den som kan. Som inte behöver erbjuda en snabb bot, utan som kan stå kvar i det lidande som faktiskt drabbar människor. För sånt här händer. Så är det.
Det var en väldigt dystert, ett dystert andagsord, men det känns också svårt att vara någon annanstans än just där vi är som församling. Jag tänker mig att vi ber helt enkelt vår fader. Och då ber vi ju den nya översättningen som är modern kyrka. Och för den som är osäker så står den längst bak i psalmboken på näst sista sidan. Låt oss bedja. Vår fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Jag lämnar ordet till mötesledningen och ordförande. Tack Kristoffer för en fin andakt och fina ord. Härmed förklarar jag mötet öppnat. Och vi går raskt vidare till punkt nummer 1 för att fastställa dagordningen. Kan vi göra så? Finner så. Punkt nummer 2, upprop av närvarande ledamöter och ersättare för att fastställa röstningen. Lite närmare munnen. Så, nu har jag. Då kommer jag ropa upp er i nomineringsgruppsordning och börjar med Arbetarpartiet Socialdemokraterna. Anders Wallner. Ja. Åsa Karlsson. Raimund Molander. Från Malmö. Ingmarie Gidlöf. Ja. Christer Wik. Ja. Madeleine Lander. Inte här. Thomas Högberg. Ja. Katrin Wissén. Ja. Isak Örden. Ja. Yvonne Strömberg. Ja. Johan Tetzlaff. Sara Fahmy. Och ersättare, jag ropar upp er också, Niklas Bolin Janajev. Nej. Öllegård Grönström. Ja. Kent Björntjärn. Bror Eriksson. Ja. Carina Lengren. Nej. Då ska vi se, borgerligt alternativ. Ja, då kan jag kan konstatera också då att som ersättare för Raimund Molander så går Öllegård Grönström in. Och som ersättare för Johan Tetzlaff går Bror Eriksson in. Ska vi se. Och sen borgerligt alternativ. Där har vi Lars Richter som anmält förhinder, Annette Hellström också anmält förhinder och Inger Kendel har också anmält förhinder, Tita Bergqvist. Och det innebär att Tita Bergqvist går in som ordinarie. Centerpartiet, Marianne Nord. Ja. Lars Berg. Ja. Ragnhild Elfsö. Ersättare Bengt Dahlstedt. Nej. Och Gunilla Hansson. Ja. Går vidare till partipolitiskt obundna Svenska kyrkan påsk. Agneta Landin. Ja. Eva Beijer. Ja. Lars-Olof Landin. Ja. Marianne Temptander. Ja. Maximilian Björsten. Ja. Per Larsson. Cecilia Landin. Ja. Och Peder Ots. Det innebär att Per Larsson går in för Maximilian Björsten.
Ska vi se. Då har vi Sverigedemokraterna. Henrik Åkerlund har anmält för hinder. Carl Otto Samson. Och där saknas ersättare. Sen har vi vänstern i Svenska kyrkan, Visk. Ann-Marie Strömberg har anmält förhinder. Carita Stenbacka Tenetsakis. Ja. Kaja Olander. Ja. Erik Broström. Ja. Stig Jonell. Ja. Anita Hedberg. Ja. Olivia Bernmalm. Ja. Marie Andersson. Ja. Lena Eriksson. Agneta Norberg. Hon tillhör inte längre. Nej. Och Samuel Hedin. Ja. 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 Och där saknas ersättare. Då kan vi då fastställa röstlängden. Finnar så. Då ska vi välja två justeringspersoner som ska justera protokollet. Några förslag? Yvonne Strömberg. Då har jag fått Tita Bergqvist och Yvonne Strömberg. Kan vi välja dessa till att justera protokollet? Ja. Finner så. Och justering av protokollet kommer att ske. Protokollet kommer att hållas tillgängligt justering från måndag den 13 juni klockan 1 på församlingsexpeditionen i Uppsala kyrkan. Och det kommer att anslås onsdagen den 15 juni och tas ner onsdagen den 6 juli 2022. Tack. Då var vi även klara med punkt nummer 4. Och då går vi vidare till punkt nummer 5. Frågan om sammanträdet utlysts i lag och ordning. Och kungörelsen har satts upp på församlingens anslagstavla den 19 maj. Och sändes ut till ledamöter och ersättare samma dag samt annonserades på församlingens hemsida. Och då kan vi fastställa att sammanträdet har utlysts i lagordning. Ja! Finner så. Då går vi vidare till punkt nummer 6. Föreläggande av årsredovisning och verksamhetsberättelse för verksamhetsåret 2021. Och då kommer jag först lämna över ordet till kyrkorådets ordförande Christer Wik. Tack ordförande och ordförande och kära kyrkofullmäktige ledamöter och övriga närvarande och övriga eventuella tittare som vi har. Det är dags för kyrkofullmäktige igen, har vi noterat. Vi är här och vi uppropar det. Och ikväll så är det ju vår uppgift att ta ställning till de berättelser, alltså årsredovisning och verksamhetsberättelser som ju formellt kyrkorådet lägger fram. Och det är därför jag står här. Jag ska inte bli speciellt långvarig, men jag ville ändå ta tillfället i akt och säga att i våra redovisningar så berättas det ju både yvigt och ibland lite torrt om vad vi har gjort. Det är siffror som presenteras och det är textmassor och så här. Men jag tänker att vi alla, och jag tror att vi är, men ändå tänka till att allt det här speglar ju den verksamhet som vi 37 369 medlemmar i Svenska kyrkan Ägersten har gjort tillsammans. En del kanske inte har gjort så jättemycket. Kanske inte någonting alls, eller kanske tänkt på sin kyrka någon gång. Men det är också en aktiv handling. Som inte syns i verksamhetsberättelsen, men den finns där ändå. Andra har varit kyrkvärdar. Någon har varit kyrkoherde. Andra har varit församlingspedagoger. Någon har suttit i kyrkorådet. Vi är 37 369 som har gjort Svenska kyrkan i Hägersten till det den har varit under 2021. Och det är det vi ska titta lite närmare på idag. 2021 var ju precis som 2020 ett lite konstigt år med pandemi. Det vet vi alla. Det har sett spår i både ekonomi och i verksamhet. Kristoffer och Anna-Karin som ska prata efter mig kommer att berätta mer om det. Men vi ska ha det i baktanken när vi fattar beslut sen om att lägga de här berättelserna till handlingarna. Och när ni
fattar beslut om eventuella ansvarsfrihet och så här, tänka att trots det som var så gjorde vi ändå detta, vi gjorde det så mycket och vi gjorde det tillsammans. Det är inte så dumt, skulle jag vilja säga. Det har hänt mycket, vi har gjort mycket och vi kommer att göra ännu mer i framtiden. Och med de orden, nu vet jag inte Kristoffer Anna-Karin, vem som vill börja eller vem som ska börja. Det är Kristoffer, tror jag. Och det är inte jag som lämnar över ordet till dig, det gör kyrkofullmäktiges ordförande. Men då är ni beredda på vad som kommer ska. Så tack för det, så går vi vidare. Tack kyrkorådets ordförande Christer Wik. Jag lämnar över ordet till kyrkoherden Kristoffer Wilson. Varsågod. Jamen, och då tänkte jag att det jag föredrar blir då verksamhetsberättelsen och sen så får Anna-Karin föredra för årsredovisningen och det är lite mer siffermässiga detta. Och om verksamhetsberättelsen vill jag börja med att säga först tack till Christer att bredda perspektivet för oss, för att en kyrka är inte bara, det är lätt att fastna i perspektivet av att det är en grupp anställda som arbetar ut en instruktion och så vidare. Men det är ju på sätt den anställda strukturen och det vi organiserar. Men kyrka är ju så mycket mer. Och det är som sagt bara man måste se på helheten. Men det som jag tänker ta ansvar för som kyrkoherde just nu, det är liksom den del av det målstyrda arbetet som kommer från församlingsinstruktionen som är fastställd av fullmäktige. Den antogs 2020 och var ju bara aktiv ett par månader innan vi hade en pandemi över oss. I den här instruktionen så slår vi fast tre huvudsakliga fokus i vår vision. Dels att vi upprätthåller att vara en andlig mötesplats, eller en andlig växtplats. Att vi därtill också är en social mötesplats och ytterligare att vi är ett forum för engagemang och idealitet. Och det är inte gripet ur luft utan det är ju på något sätt hörnstenar i det kristna livet ända sedan det här projektet kyrkan startade. Andlighet, gemenskap och mission, alltså uppdraget att göra någonting gott. Pandemin förändrade allt och man kan väl säga att vi hade ju en målskrivning som var ambitiös för varje verksamhetsområde. Men i det läge som uppstod så var det egentligen två principer som styrde mitt tänkande. Och det ena var att vi måste hålla våra nätverk igång. Därför i en tid när kristendom inte förmedlas i familjen som en berättelse eller att det på något sätt finns kulturellt nedärvt eller socialiserat, så måste kyrkan liksom via sin nätverk berätta den här berättelsen och på något sätt formera kyrkan. Så att nätverken fick inte erodera, det var det vi sa. Och det andra var att hålla personalen igång. Därför att vi har ingen ekonomisk press att prestera resultat, utan våra intäkter är tryggare. Och att behålla vår kompetens och att hålla folk modet uppe, det var på något sätt det andra fokuset. För att komma starkt, att kunna komma ur pandemin på ett sätt så att vi har våra möjligheter kvar. Jag ber er öppna sid 2 måste det nästan vara, i där vi har nyckeltalen, va? Nyckeltal är ju yxiga, men de säger ju ändå någonting, och framförallt när man har så här dramatiska svängningar som vi har i just den här verksamhetsberättelsen. Ni ser ju att gudstjänstbesökare halverades 2019 till 2020 och sen, ja, inte halverades men att de tappade ytterligare 33% till 2021. Och det är inte konstigt. Det har ju helt enkelt inte varit lagligt att gå i kyrkan, därför att det har varit det har belagt med restriktioner. Och det där hoppas vi ju är, jag ska återkomma till hur jag försökt att upprätthålla den gemenskapen. Men det som egentligen är allvarligare på sikt, det är ju under rubriken antal döpta. Vi döpte 321 barn 2019 och 2021 så är vi alltså nere i 137. Det är alltså mindre än en halvering. Och det är allvarligt av många skäl. Därför att det är dels, om man tar den rent lite klassekonomiska biten av det, så är våra framtida medlemmar som vi har ett rejält hack i. Men det är också så att man är mindre föranledd att fördjupa sitt engagemang i kyrkan, så att konfirmeras i framtiden eller vara med på något sätt. Och vår biskop är ju tydlig med att
att han önskar att det där är prioriterat område, att man försöker någonstans, vi måste upp, inte bara upp till siffrorna före pandemin, vi måste också försöka hämta in de hundratals barn som har tappat, hur man nu gör det. Men det pågår arbete. Och ni kanske såg vår dopkampanj som Mattias och Maria har snickrat ihop på vägen in med lokala bilder från människor som i olika åldrar har dött. Det var de tråkiga nyheterna. De goda nyheterna, jo, konfirmerade har ökat under den här tiden. Och det har ju varit en lucka just för tonårsverksamhet under somrarna som har gjort att vi har haft ett högre tryck på konfirmationen tidigare. Och det kan nog ha varit så att under pandemin så har man helt enkelt, när andra forum försvinner, så upptäcker man att kolla, kyrkan finns. Och det är också ett tecken på att faktiskt vår personal har, ni kan inte förstå hur mycket jobb det har varit. De har bokat om de här lägena säkert 3-4 gånger per grupp. Det är kontakt med föräldrar, det är folk som ska byta. Det är ett ständigt show, och det är också hela tiden med på något sätt yxan över sig att ja, det kan också bli en restriktion som gör att man måste styka alltihop. Så att det är verkligen ett tappert arbete som har genomförts. Vi ser också att även begravningar och vigslar har inte påverkats nämnvärt. Däremot har deltagandet i fasta grupper har ju sjunkit enormt, såklart. Antalet korister har inte minskat lika mycket som övrig verksamhet. Och det är också tack vare ett väldigt tappert arbete av våra körledare som då har delat upp sina körer i grupper om 8 och repat stämvis med dem och hållit det här igång. Och ibland gjort digitala rep och så vidare för att just behålla de här nätverken igång. För annars så loggar ju folk ut och gör annat. Det är ju ett ganska stort åtagande att sjunga i kör. Så att på hela taget så är jag faktiskt, jag måste säga att jag är väldigt stolt över personalens engagemang att hålla det uppe, vår verksamhet, och också att vara lojal med de här 2 missionerna, att hålla sig igång och att hålla nätverken vid liv. Och jag tror att det vi märker nu det är också att vi studsar tillbaka betydligt fortare till de verksamhetsvolymer vi hade innan pandemin, just på grund av detta. Nu har jag en fråga, märker jag, på backen. Ja, men det tycker jag är utmärkt. Ta med en gång så kommer vi. Ja. Det jag funderar på, jag förstår att pandemin givetvis har påverkat siffrorna här. Men jag har en fråga som inte riktigt fattar mig, och det är antal aktiva utträden. Ja. Om man går bakåt till 18, då har vi en siffra där, och 19 och 20, det är ju riktiga pandemin år. Men varför skulle det öka under 21? Det är mycket bra fråga. Jag repeterar den ifall det är tittare som inte hör vad som sägs. Och det är det att frågan lyder alltså, varför har de aktiva utträdena ökat så pass mycket med nästan 170, över 170 utträden? Och den omedelbara analysen av det är att det är valår. Därför att varje gång som man har kyrkoval så skjuter utträdena i höjden. Mycket för att också den passiva grupp medlemmar som inte ens vet om att de är medlemmar helt plötsligt får ett valkuvert och märker, oj, jag är medlem i kyrkan. Och så får man ett utträde. Och jag vill minnas att jag tittade på siffrorna från 2017, och då hade vi nästan 700 utträden. Så att det är ändå lägre siffror än förra kyrkovalet. Men förklaringen till just utträdssiffrorna här. Och nu nu ska vi hålla oss i rätt år här, men jag kan nämna att i år så har vi historiskt låga utträdessiffror. Så att det går åt rätt håll där vi lag. Det tror vi, Fred, det som gjort en stor kampanj till medlemskap just när deklarationerna kommer. För det är också ett kritiskt ögonblick när många, inte alltför övertygade medlemmar, kanske väljer att avgå. Och det har varit en mycket fin kampanj och fått stort genomslag. Men det är också så att kriget i Ukraina förmodligen också har gjort att människor faktiskt omprövar sina värderingar och funderar på annat. Så just det år ser det väldigt bra ut, och det kommer kyrkor för att höra mer om vid nästa möte. Bra. Yes, ytterligare fråga. Ja. Frågan lyder alltså om det också, för inträden går också upp, och frågan är ifall det verkar vara en trend. Men
Och det är nog tidigt att säga. Vi tror att det kan ha varit så att pandemin också gjorde att vissa människor som fick stöd av kyrkan och så vidare faktiskt valde att inträda. Sen kan det också vara en följd av ökade konfirmandsiffror. Att när kompisar som följer med, döpta kompisar och konfirmeras också inträder i kyrkan samtidigt när de konfirmeras. Så det är säkert en 20 inträde bara där. Bra fråga. Vi har en fråga från... yes. Gudstjänster som jag varit besökare på så har det varit väldigt mycket dop. Och nu på söndag, jag vet inte när det senast var så många som kommer att nämnas vid namn av Marie då, som är präst på. Så att ja, jag ska repetera kommentaren från Stig. Det är alltså så att just de kyrkvärd så märker man att de, eftersom vi pålyser döpta, vigda och avvidna, så märker vi att i gudstjänsterna så ser man som kyrkvärd att de här, det ökar stadigt vecka för vecka och det är historiskt många just nu. Så det ser jättebra ut. Men återigen så skulle vi behöva döpa dubbelt så många för att ta igen tappet. Så att även om det ser bra ut så är det nog inte, biskopen skulle nog säga att det inte är tillräckligt bra. Så. Men det är glatt att du tar upp det i alla fall. Hörrni, jag jobbar vidare. Om ni inte, ni får avbryta mig vidare. Så, jag tänkte att vi ska gå till sid... just det. Sid 3 så börjar ju genomgången av de olika verksamhetsområdena. Och där vill jag bara repetera det. Att det har lagts... Ni som har orkat läsa igenom allt det här har ju märkt att i stort sett är det här bara en uppräkning av verksamheter som inte blev av. Därför att om något skäl så kom restriktionerna. Det såg bättre ut. Planerar man för det och så vart det inte av. Och jag måste verkligen intyga att personalen här har gjort sitt yttersta för att verkligen liksom ändå kunna genomföra någonting. Och ibland har det gått i en liten skara. Ibland har det inte varit för en 8 som har kunnat träffas. Men vi har gjort det ändå. Därför att, som sagt, håll oss igång och för den som kommer så är det viktigt. Jag ska kommentera några specifika. Vi kan hoppa fram till sid 9. Och då får de här arbetet, familjearbetet och 012 får ursäkta för de spolar förbi. Konfirmand har redan nämnt. Och den utåtriktade verksamheten, skolorna, får jag spola också förbi. För att allt har varit inställt. Och allt har varit, eller inställt har det inte varit, men det har varit digitaliserat. Så vi har jobbat mycket via sociala medier och gjort sångstunder och samlingar och samtal och sånt. Men på sidan så är det diakoni. Och där, det som inte står där, som kanske jag borde ha skrivit, men det var lite följd mellan stolarna. Det är ju det att vi har sett under 2021 att alltså behovet av samtal och behovet av stöd, både själsligt stöd och ekonomiskt stöd, har ökat väldigt mycket under pandemin. Och eftersom vi finansierar det ekonomiska stödet med kollekter så har ju den kassan tömts rätt fort. Vi har lyckats söka medel via fonder och lyckats fylla på efterhand så. Och jag vet, det kan vara så att det framgår i årsredovisningen också, men det har ju varit ett jämnt skägg, som man säger. Men naturligtvis så är det så att det finns den grupp människor som drabbades allra hårdast av pandemin. Det är ju dels människor som inte har normala nätverk eller typ dagliga nätverk att gå till om man har ett jobb eller så. Utan många människor har varit enormt isolerade. Och även de som är psykiskt svaga eller har psykisk sjukdom har det här varit en påfrestning som har varit nästan övermäktig för många. Och det här har diakonen varit ett enskilt stöd för många. Och så fort vi har kunnat göra någonting så har vi också haft, ni som var här kanske, vi har haft promenadgrupper, vi har haft också utomhuskaffe i alla väder och sånt. För att kunna hålla igång för de som behöver det mest. Man når inte jättemånga, men jag vill ändå tro att de vi når så känns det väldigt relevant. Det var... Jo, sen har vi sid... Nu har jag glömt att skriva upp, men det är, jag tänkte att vi ska hoppa fram till kör- och konservverksamheten på sid 11.
För Kultursverige så var ju pandemin en katastrof. Alltså många frilansare vart ju av med sin inkomst och så vidare. Och i relation till det så tänkte vi dels vi hade planerade konserter, vi hade musiker uppbokade. Många av de här konserterna genomfördes ändå i digitalt format. Och naturligtvis så var det så att den kvalitet vi fick ut av det och de människor vi nådde med de här sändningarna, även om det var i vissa fall helt okej, så det kanske inte motiverar prislappen om man jämför med att man har full orkester som skulle spela för en fullsatt kyrka. Det är något annat såklart. Men vi höll en kompetens igång och vi höll en relation till en publik igång och framförallt höll en relation till de här musikerna. Men om jag skulle vara ärlig och säga liksom, om vi har fått valuta för pengarna för de musiker vi har köpt in, så skulle jag nog säga att nej. Det fick vi inte. Men jag tycker ändå att det var så gott vi kunde använda de här pengarna under rådande omständigheter. Och sen har jag redan berömt våra musiker för just deras nit att ändå faktiskt hålla igång körer i liten skala. De har stått utspridda över hela rummet här och sjungit 8 stycken och sen så man inte satt någon fika utan bara gått hem så. Men körerna studsar tillbaka nu och alla är kvar och jag vill tro att det har att göra med att man faktiskt var så uthållig. Nu ska vi se, jo, sen har vi sid 14. Då är vi inne på lite grann särskilda händelser i församlingen. Och vi hade ju ett firande av Uppenbarelsekyrkans 60-åriga födelsedag. Och där var säkert många. Och det här var ju en lucka i de pandemiska reflektionerna. Så att hela det här firandet gick att genomföra. Och inte alltid med så stor publik som vi ville. Men det var... Det har säkert läst. Det var en väldigt... Det var ett kärt tillfälle på många sätt. Sen har vi på sid 15-16 så berättas det om lite av vårt interna arbete. Vi har ju under den här perioden under året också blivit mångfaldscertifierade enligt en regnbågsnyckel. Där vår ordförande här i fullmäktige faktiskt predikade och det var en webbsänd gudstjänst. Och det var ju ett internt policyarbete som blandade. Och det var väldigt fint att få göra det. Och det är ju inte en slutpunkt för det arbetet. Det ska ju fortgå och det finns en plan för det. Sen har vi också fortsatt vårt miljöarbete. Och där kommer vi att miljödiplomeras nu nästa vecka faktiskt. Enligt Svenska kyrkans miljödiplomeringsstandard. På sid 16 så har vi skrivit lite grann om kommunikation och kommunikationsavdelning är en avdelning som har varit synnerligen levande under den här pandemin. För det är ju alla verksamheter varit tvungna att ställa om och lära sig hur man webbsänder och fixar det. Och här kan ni läsa lite grann om hur vi har utvecklat arbetet med sociala medier och på annat håll också. Det som förtjänar att lyftas fram är ju att vi märkte ju att de församlingsdelar, om man säger till exempel öppna förskolan på kajen, ett nystartat område, som jobbade med sociala medier från början, som hade hela sin på något sätt gästbok på sitt Instagramkonto, de var ju på det här direkt. Så de hade ju inte enormt snabbt att kunna ta upp arbetet under pandemin. Andra var ju tvungna att lära sig det här, men det positiva är ju att nu har vi väldigt levande på något sätt digitala communities i alla församlingsdelar, så att det har ju varit en mervärde. Sen har vi också satsat på vissa lite pengar gått till att vi har insett att vi har en delar av församlingen är inte digital på det sätt som andra är, utan man behöver också en tryckt kommunikation. Och det är därför vi jobbar också med programbroschyrer och med vykort och andra hälsningar. Och det är främst mot den äldre församlingen som vi gör det. Inte för att alla kanske nödvändigtvis inte är digitala, men också för att man uppskattar att få en fysisk hälsning. Man öppnar sin post. Det gör ju inte ungdomarna, men vi som fortfarande gör det, vi kan ju tycka att det är kul att få någonting från församlingen. Och vi har fått väldigt fin respons på de insatserna. Slutligen fastigheter. Det har ju varit ett intensivt fastighetsår och vid fullmäktige ska vi se här, för ett år sedan då var vi tvungna att ha en extra budget för arbetet i det här huset.
Och det var en budget som hölls väl. Det var ett arbete som vi var väldigt nöjda med. För det var ett otroligt fint och en bra lösning. Tyvärr så var det också ett läckage. Och ni som är kyrkorådet vet ju om det här. Att vi har haft ett rum som inte går att använda. För att det var ett vattengenomslag. Och så. Det är åtgärdat. Och det utreds ifall åtgärden är på något sätt tillfyllest. Men det ser bra ut. Så att det projektet är stängt. Och det vidare så också att orgen som har byggts under hela 2021 och betalats till större delen också, den levereras ju detta nu, eller den är levererad och håller på att intoneras. Så att vi landar många stora projekt. Sen såg ni också det att vi har fått 2 miljoner i kyrkoantikvarisk ersättning, och det var ju glatt att veta. Och det har vi fått för arbeten som gjordes året, ja, fasadarbetena på Uppenbarelsekyrkan. De inleddes ju året innan, men de var färdiga först 2021. Det var därför också vi kunde rekvirera den här ersättningen. Det allesammans, det var det jag tänkte kommentera i verksamhetsberättelsen. Och jag undrar ifall det är fler frågor. Nej, då tackar jag för ordet. Tack Kristoffer. Kul att få höra om våran väldigt omfattande verksamhet och att du och vår personal har jobbat på ordentligt. Då ska vi gå igenom årsredovisningen och då lämnar jag över ord till vår kanslichef Anna-Karin Holmqvist. Varsågod. Tack. Då ska vi se, nu hörs jag. Jag ska då gå igenom årsredovisningen som ni har fått er utdelad och tillskickad. Det här är ett dokument som till sin form är väldigt hårt reglerad, både av lagstiftning och rekommendationer, och på det viset så är den lite, ska säga, lite torrare i formatet. Och syftet med det här är ju att vara i kondenserad form, ja, transparent med hur församlingen har använt medlemmarnas pengar. Och grovt sett så kan man ju dela in den här årsredovisningen då i tre delar. Dels indels den en förvaltningsberättelse som ska ge en företrädesvis verbal översikt, men även det finns ju siffror också, översikt av verksamheten, av resultatet och ställningen för året då. Och sen så den andra delen, det är räkningarna, det vill säga resultaträkningen, balansräkningen och så den kassaflödesanalys. Och sen avslutas den med den tredje delen då, som är noterna eller tilläggsupplysningarna. Och den funktionen med den delen är ju att specificera vad som finns i de här balans- och resultaträkningarna och kassaflödesanalysen. Så jag tänkte att bläddra igenom det och lyfta upp vissa delar som jag tycker är kanske betydelse av att, och ni kommer också märka att det tangerar väldigt mycket den verksamhetsberättelse som Kristoffer gick igenom nyss. Och jag satt just och tittade på statistiken och konstaterade att det var samma siffror och det är bra, för så ska det vara. Men om vi börjar då med förvaltningsberättelsen som ska ge en översikt av verksamheten, resultatet och ställningen, så kan vi bara titta på delarna för att, ja, lite kortfattat, jag ska inte bli för långrande. Det börjar ju då med den här grundläggande informationen om hur församlingen, hur den ser ut. Ja, förlåt, sidan 2. Det börjar ju då med den grundläggande informationen om hur församlingen är konstituerad. Där anges det bland annat att det är 37 369 kyrkotillhöriga. Det innebär, eller motsvarar 46% av befolkningen. Det anges då, eller man återger också vad den grundläggande uppgiften är. Sen följs det av en beskrivning av den, hur församlingen internt är organiserad, alltså i verksamheten, att det finns 3 distrikt. Och sen lite grann om hur ni som förtroendevalda arbetar med kyrkofullmäktige och antal sammanträden och sådana saker. Och lite grann om vilka utskott som finns. På sidan 3 sen, när man fortsätter, så kommer då de här främjande av ändamålet, och där har vi den här statistiken som överensstämmer med de siffrorna i verksamhetsberättelsen. Och där kan man, jag tänkte bara en sån sak som var uppe, för det är nämligen 5 årsöversikter i årsredovisningen, men i verksamhetsberättelsen är 4. Och där kan man se det här med diskuterade inträden och utträden, att just valåren då, 2017 och 2021, så är utträderna större, men även inträderna. För här finns 2017 med som jämförelsetal. Fortsätter man, ni får gärna avbryta och ställa frågor om det är någonting. Men annars så går jag igenom det ganska snabbt. Sidan 4, precis. Där har ni en verbal beskrivning av resultat och ställningen. Och där kan man ju lyfta fram kanske att
När man tittar på intäktssidan så är det i grund och botten en fråga om det här avgiftsuttaget på 73,5 öre per hundralapp som medlemmarna betalar. Och det är det som är kyrkoavgiften. Och sen så finns det ju då ett utjämningssystem inom kyrkan och det kan vi inte påverka på något sätt. Och det som man kan konstatera det är att trots då att kyrkoavgiften har stigit med 1% så har utjämningssystemet, avgiften för det, stigit med 6%. Så att ja, nettointäkterna har minskat jämfört med tidigare år med ungefär 0,6%. Tittar man vidare på sidan 4 så det här målsatta kapitalet som ni själva har bestämt ska vara 95 miljoner kronor. Det är vid årsskiftet uppfyllt med råge kan man säga. Och det finns 32 miljoner mer än vad som är målsatt. Går man vidare till flerårsöversikten, ja där ser ni det jag nämnde nyss att nettointäkterna då har sjunkit från 2020 till 2021 och det beror på det här med att, precis det jag nämnde, att utjämningssystemet tar ut mera, eller ökar, avgiften för det ökar mera än vad själva kyrkoavgiften gör. Man kan också se i den här femårsöversikten längst ner på sidan 4 att det negativa resultatet vändes upp till ett positivt då egentligen båda coronaåren 2020 och 2021, men den största orsaken är ju att ni bestämde att höja avgiften från 63,5 öre per hundralapp till 73,5 öre per hundralapp. På sidan 5, där går man över och tittar lite grann på balansräkningen, det vill säga den ögonblicksbild som finns given i årsredovisningen per sista december. Och där kan man följa dels målkapitalet, det har vi pratat om, också det egna kapitalet och det ser ni att det kontinuerligt har ökat. Och det har ju att göra med att eftersom ni har gått med, eller vi har gått med vinst de senaste åren, då ökar ju det egna kapitalet för det är det som påverkar det. Sen kommer vi ner slutligen till de väsentliga händelserna under räkenskapsåret och det har ju Kristoffer berört när han gick igenom då verksamhetsberättelsen. Det handlar om pandemin. Västertorp nämndes inte så mycket. Nej. Nej. Men där pågår det ju ett arbete med att hitta lokal till den. Och så Gröndal har vi pratat om att det var en vattengenomträngning men att i övrigt så har det gått mycket bra och det projektet är i princip avslutat då. Sen på sidan 7 så är det lite kort om de finansiella instrumenten. Församlingen äger ju per årsskifte ska jag säga drygt 100 miljoner i värdepapper. Till marknadsvärdet 106 miljoner. Och det är en bra utveckling jämfört med det bokförda värdet och det anskaffningsvärdet som ligger på ungefär hälften. Sen finns det en kort redogörelse för väsentliga risker och osäkerhetsfaktorer. Och, där är ju, nej, och då ska vi säga att det här är ju skrivet då i början av det här året och tar sin utgångspunkt i årsskiftet så att säga. Så då var det ju väldigt mycket funderingar runt det här med coronapandemin. Det har ju avtagit något nu. Och sen ska vi säga, sen nämns det lite grann att det här med att måste utreda det här med ingången i den gemensamma IT-plattformen. Precis. Och där har vi ju under året senare har ju kyrkorådet tagit beslut om att vi ska gå med i den här gemensamma IT-plattformen. Det var väl det. Sen har ni på sidan 8, det här är ju den sista delen då, den första delen förvaltningsberättelsen, en översikt över kollekterna. Ja, och av naturliga skäl eftersom det stängdes ner så mycket så gick ju kollekterna ner här under 2020 och 2021. Och sen slutligen, den sista i förvaltningsberättelsen, där anges det att den här stiftelsen Wilhelm och Elna Hultgrens minne är under avveckling. Den är nu avvecklad, ska jag säga. Var det några frågor på förvaltningsberättelsen, den första delen? För i så fall så går jag vidare till räkningarna. Då är det, som jag nämnde, det är tre räkningar. Det är resultaträkningen som beskriver det resultat som förra året gav. Det är balansräkningen som ger en ögonblicksbild per den sista december av vilka tillgångar och skulder och eget kapital som församlingen hade. Och så är det kassaflödesanalysen som visar in- och utbetalningar under räkenskapsåret, det vill säga 2021.
Resultaträkningen då, jag ska inte fastna i det här med intäkterna, men där ser ni igen att nettointäkterna har sjunkit till följd av att, som sagt, som jag har nämnt då, kyrkoavgiften har ökat mindre än vad den ekonomiska utjämningskostnaden har gjort. När det gäller kostnadssidan så kan man väl kort nämna att övriga externa kostnader, då, den här första posten under verksamhetens kostnader på sidan 9, det har gått ner radikalt, och det har ju att göra med att väldigt mycket verksamhet var nedstängd helt enkelt. Sen har vi avskrivningarna, och det kan ju vara lite intressant att titta på eftersom det var relativt många projekt som avslutades under föregående år. Gröndal var ett sådant, det fanns flera. Det fanns entrépartierna i uppenbarelsekyrkan, det var tak och fasaden, precis. Och då är det ju som så här att, då ska jag säga att det här gjordes ju då vid årsskiftet, det mesta av det här. Det innebar att det blev bara en, alltså vi skriver av, avskrivningarna är ju när man har en utgift för en fysisk tillgång som man fördelar ut över den fysiska tillgångens användningstid, så att säga. Man nyttjar den. Och här så gör man som så att här skriver man, börjar man och så tar man en månad i taget, inte årsvis, utan man tar varje månad. Och nu avslutades de flesta projekten, jag ska säga, i december, vilket gör att det blev bara en tolftedel som kom med som kostnad då. Men det stora var egentligen det att, för att inte krångla till det så mycket, men församlingen tillämpar, eller Svenska kyrkan tillämpar, en redovisningsekvation som heter K3, och den innebär egentligen att när man gör en renovering, som till exempel här i Gröndal, så då har man, så ser man det som att man gör det på olika delar av denna byggnad, och varje del fördelar man ut över den delens livslängd, alltså kostnaden för den delens livslängd. Och det innebär att om man byter ut en del här och renoverar någonting, då måste man titta efter, fanns den här delen förut? Och det gör det ju oftast när man, om man inte bygger nytt så finns det en del. Och då måste man titta efter, om finns den här kostnaden? Har man liksom fördelat klart den här tidigare kostnaden? Och har man inte det, då måste man ta den kostnaden omedelbart när man byter ut delen. Och, det kan, och då skriver man ner, som man säger, och det blir en kostnad. Och i det här bokslutet så ligger det ungefär 870 000 i nedskrivningar. Och det förklarar egentligen helt och hållet att avskrivningar och nedskrivningar mellan åren har ökat med 800 000. Det är väl det när det gäller verksamhetens resultat. Och så när det gäller finansiella investeringar så kan jag säga det också, att man ser att resultatet från de finansiella andelstillgångarna då, eller från värdepapperna som man har på långsiktigt bruk, det har minskat med ungefär 300 000, och det beror i sin tur på att utdelningarna har, i och för sig från aktiefonderna har i och för sig ökat med 200 000, men räntefonderna har gått dåligt, så att vi var tvungna att göra en nedskrivning på 500 000 vid årsskiftet, och det är nettot då som var minus 300 000 som är skillnaden mellan åren, kan man säga. Det innehavet är detsamma. Byter vi sida till sidan 10 och 11 ska jag säga. Så har ni då en ögonblicksbild av de tillgångar och skulder och eget kapital som fanns per årsskiftet. Och tittar man på tillgångssidan då, som totalt sett uppgår till 138 miljoner, så består den till knappt 45% av materiella anläggningstillgångar, det vill säga fysiska tillgångar som man stadigvarande är avsedd att nyttjas i verksamheten, i princip byggnader, inventarier, verktyg och installationer. Och sen till ungefär 40% av värdepapper, och det är aktiefonder och räntefonder, 53 miljoner, det var de som jag sa, man har ett marknadsvärde på 106 miljoner, så det är ungefär, det är väldigt bra utveckling. Och sen resten då, det ser ni, är, ja, det mesta är sen kassabank, det är 21 miljoner som ligger i kassabank. Så det. Det fanns i årsskiftet, ska jag säga, 10 miljoner i korta skulder, och det var ju i allt väsentligt fakturer som avsåg Gröndal och andra leverantörsfakturer. Och så lite skatt och eller vad heter det, personal, skatt och sociala avgifter och sånt, semesterlöneskuld. Och ett eget kapital på 127 miljoner. Är det några frågor på det? Då går jag raskt vidare. Kassaflödesanalysen på sidan 13. Där kan jag bara kort säga att den visar ju då församlingens in- och utbetalningar under året 2021.
Och tittar man på den tredje raden, där kan man se på den tredje raden underifrån, årets kassaflöde, att församlingen gjorde utbetalningar på 3 169 000 mer än vad de fick, eller fick inbetalningar, därför är det ett minus där. Och det i sin tur, det beloppet 3 169 000, det kan man härleda genom att jämföra vad som fanns i kassabank vid årets början, nämligen 24 120 000, med det som fanns i årets slut, 20 951 000. Och det är ju det som är minskningen, helt enkelt. Det var en del av den andra delen, alltså som är, det var räkningarna. Om det inte är några frågor på de här räkningarna, då går jag vidare till den tredje delen av årsredovisningen, det som kallas noter då, eller tilläggsupplysningar, som egentligen är en specifikation av de här, av den andra delen, det vill säga balans- och resultaträkningen och kassaflödesanalysen. Som sagt, det här är väldigt hårt reglerat, det här dokumentet, och det är väldigt mycket text och ganska torr sådan text, men i korta drag så kan vi säga att sidan 14, 15, 16 och 17 i princip i sin helhet, det handlar om hur man går tillväga när man ska värdera de här posterna som finns i räkningarna. Om det finns några frågor på det så ska jag försöka besvara det, men det är bara vad de noterna handlar om. Sen kommer man på sidan, längst ner på sidan 17, och sen framöver, ska jag väl säga, till dess att noten är över, och det är på sidan 23. Det är specifikationer, not 3, 4 och 5, 6, 7, 8 är specifikationer av olika poster i resultaträkningen. Och sen har vi posterna 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 och 17. Det är de specifikationer och förtydligande av posterna i balansräkningen. Och där kan man väl, om man nu ska peka på någonting, lyfta fram någonting, så skulle jag vilja möjligtvis... Ja, det som är intressant är väl egentligen, det man kan se, det är det att under på sidan 21, not 11, där ser man det här, där ser man hur mycket som färdigställdes, kan man säga, under 2021 när det gällde pågående projekt. Att under året så färdigställdes 15 miljoner i värde. Och därav var Gröndal ungefär 11, har jag kommit. Så det var det. Det är rätt intressant att se. Och sen så kan man också se på den sidan att det fanns då pågående projekt per årsskiftet, en ögonblicksbild då, på 16 miljoner 8 000 kronor. Och där ser man att Orgen då stod för merparten med 15 miljoner 673 000. Sen var det lite mindre saker som var igen. Det var väl den delen som jag tycker är intressant att peka på. Sen på sidan 22 så finns det en ganska detaljerad not där man ser både redovisat värde, anskaffningsvärde och marknadsvärde för de värdepappersinnehav som församlingen har. Alltså inalles då 106 miljoner i marknadsvärde, varav anskaffningsvärdet är ungefär det hälften. Så det är en bra utveckling. Och vi har ju, kan väl också säga det, att i nuläget så är förvaltar Swedbank och SE-banken detta kapital. Finns det några frågor på noterna? Allting är klart? Bra. Ja, då får jag tacka för det. Tack, kanslichef Anna-Karin Holmqvist. Roligt att se att fullmäktige är helt förklara med ekonomin. Jättebra. Då går vi vidare till punkt nummer 7, och kan vi fastställa årsredovisningen och verksamhetsberättelsen för verksamhetsåret 2021? Ja. Då begärde Lars-Olof Landin ordet. Du får gärna komma fram till talarstolen. Så syns det även i bild. Jag har ingen fråga egentligen, utan
Jag deltog i ja-beslutet och jag bara tycker att det är värt att påpeka hur skickligt gjord den här årsredovisningen är. Både verksamhetsberättelsen och årsredovisningen. För det har varit jobbiga år och de är inte dolda på något sätt. Men samtidigt så ser man i årsredovisningen som Anna-Karin föredömligt har redogjort för att vi har en väldigt stark ekonomi. Vi har alltså ett målkapital på 95 miljoner ungefär som vi har... Det är beslutat ett lägre, men det har ökat upp till 95 miljoner. Och vi har då fonder som har ett marknadsvärde på någonting drygt 100 miljoner kronor som är placerade på ett sätt så att de dessutom växer i värde. Och det innebär att vi har en tryggad vår ekonomi väldigt bra, för att det här målkapital ska man ju inte göra av med, utan det har man just för sämre tider och så vidare. Och vi har alltså ett växande målkapital och vi har dem dessutom placerade i fonder som växer. Så att en annan sak som framgick av den här långa redogörelsen som jag tyckte var väldigt klargörande var att det är väldigt ordning på ekonomin nu. Och jag vill påpeka då att när revisorerna redovisade sin inställning, vi har ju revisorsrapport med också i våra handlingar, så var de oerhört imponerade av den kvalitetshöjning som hade skett i vår ekonomi under de senaste åren och hur vi redovisar resultatet. Så därför så vill jag verkligen understryka att vår postgrupp var definitivt med på ja för det här, men vi också vill gärna berömma de som är ansvariga för det här och inte minst Anna-Karin som har kommit in som ny. Och det här att få ordning på avskrivningar och få alla de här beloppen att stämma och så vidare, det är ett fruktansvärt jobb och det är inte så roligt kanske, men däremot så är det värt att då där just påpeka vilket viktigt jobb det är. Så att, tack så hemskt mycket för en bra redovisning och tack för er som har ligger bakom. Tack Lars-Olof Landin. Jag vill kanslichef Anna-Karin Holmqvist. Jag vill bara säga att avskrivningar är visst roligt. Det var bra att du sa det, så behövde inte jag förklara det. Ekonomer har ju... En viss och frumål. Precis. Tack så mycket. Då tycker jag att vi talar det här fastställandet av årsredovisningen och verksamhetsberättelsen igen. Kan vi fastställa dessa? Ja! Finner så. Då går vi till punkt nummer 8, revisorernas berättelse för verksamhetsåret 2021. Och eftersom vi inte har någon revisor här så tänker jag att kanslichefen får göra en dragning. Varsågod. Ja, nu kommer vi till ett ännu roligare dokument, nämligen revisionsberättelsen. Den är extremt hårt reglerad och är väldigt standardiserad. Jag ska bara säga att den är ren, det vill säga att de inte haft några som helst anmärkningar. Och jag tänker bara lyfta, ni har ju fått den utdelad, jag tänker bara lyfta de delarna som är relevanta, skulle jag vilja säga, för de beslut ni måste fatta. Och då börjar vi på sidan 1, högst upp där det står att de har utfört en revision av årsredovisningen för Hägerstens församling för år 2021. Och tredje stycket sen, de tillstyrker därför att kyrkofullmäktige fastställer resultaträkningen och balansräkningen. På sidan 2, ungefär mitt på, strax ovanför grund för uttalande, så säger de också att de tillstyrker att kyrkofullmäktige beviljar kyrkorådets ledamöter och ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Och mer än så tänkte jag säga. För det. Mm. Tack så mycket. Då hoppar vi raskt vidare till punkt nummer 9, beslut om 2021 års resultat. Och då är förslaget att 2021 års överskott på 11 696 000 kronor överförs i ny räkning. Kan vi besluta så? Ja! Finner så. Och då går vi till punkt nummer 10, beslut om ansvarsfrihet för kyrkorådet i Svenska kyrkan Häggsten för verksamhetsåret 2021. Och vi har ju hört vad revisorerna tyckte. Kan vi ge kyrkorådet ansvarsfrihet? Ja. Någon däremot finner att kyrkorådet har fått ansvarsfrihet. Då går vi till punkt nummer 11 och då är det så att det är tre personer i det nuvarande kyrkorådet som har valt att avgå. Och det är ersättarna
Madeleine Nylander för Socialdemokraterna, Anita Hedberg för Vänstern i Svenska kyrkan och Maximilian Björsten för Politiskt obundna i Svenska kyrkan. Och då finns det ett förslag att Madeleine Nylander ersätts av Sara Fahmy, att Anita Hedberg ersätts av Lena Eriksson och att Maximilian Björsten ersätts av Per Larsson. Några andra förslag? Någon förslag. Någon mer förslag? Kan vi välja dessa? Ja. Finner så. Och då har vi punkt nummer 12, avgiftstaxa. Är det som fullmäktige ska besluta, för policy är redan fastställt av kyrkorådet. Och då har ni fått det på ett separat papper. Jag lämnar ordet till kyrkoherden, Kristoffer Wilson. Varsågod. Ja, då är ju, ska vi se om mikrofonen är på bara, då är ju, kyrkorådet är ju redan insatta i detta, men anledningen till att vi kommer ha en policy och en taxa för uthyrning, den är egentligen tvåfald. Den första anledningen är att framförallt för Uppenbarelsekyrkan så får distriktschefen ofta frågor om man kan vara där med konsert, inspelning och så vidare. Och i nuläget så har vi ingen, varken någon policy eller någon slags, det är fullmäktige som måste bestämma om man ska ta en avgift för saker och ting. Så att det var egentligen vi tänkte åtgärda det snabbt, men när man väl börjar ställa sig frågor, och det märkte när vi har läst policyn, att det blir otroligt många olika fall, för ibland vill vi kunna upplåta den kanske gratis, ibland sådär. Det är väldigt olika vem som hyr. Och sen har vi andra lokaler också. Så att de kyrkoherden, det vill säga jag och mina distriktschefer, behöver stöd helt enkelt i att förhålla oss till det fallet från frågan. Men sen finns det också en annan källa, och det är ju det som egentligen Christer inledde med att säga, att alltså, församlingen är ju alla dess medlemmar. Och om till exempel man som kyrkomedlem sitter med i en förening, så kanske man inte har någonstans att ha sitt möte. Ja, då kan man ju fråga kyrkan. Och det är väl rimligt att kyrkan kan ställa upp med en sån tjänst. Åtminstone rimligt att låta bli rent principiellt. Så att, det kan också vara så att det helt enkelt att lika väl som vi har dopkalas, så kanske man kan ha barnkalas med en familj som är aktiv i kyrkan och är mycket i våra lokal och hittar hemma där. Och så att, det är egentligen inte en tvingande policy så att vi ska göra så här, men det öppnar för möjligheten att faktiskt öppna de här rummen för större användning när det så passar i verksamheten. Och det ni tar ställning till nu, det är alltså ett avgiftsförslag helt enkelt, vad som kan vara rimligt att betala. Sen finns det ju en massa fall där vi faktiskt skulle kunna upplåta det gratis också, om det som finns i policy. Men för den delen behövs en avgift, så är det ni bestämmer nu. Och det är jättesvårt att hitta, alltså, vi har ju jämfört med andra församlingar, vad de tar och så vidare. Men det är svårt att hitta jämförbarhet i det här, så att ni får lita på att vår scouting ändå är tillräckligt i dom. Är det frågor på avgifterna som ser ut nu? Tack. Jag får korrigera mig lite. Och vi ska faktiskt ha beslut om policyn också. Okay. Enligt det förslaget som, eller enligt kyrkorådets protokoll i alla fall. Talarlistan är blank. Kan vi gå till beslut om protokoll? Kan vi då fastställa den avgiftstaxa och policy gällande uthyrning av lokaler och kyrkorum som finns inom Hägerstens församling? Ja. Finner så. Då kommer vi redan till punkt nummer 13. Jag bara håller på igen till några 10 minuter. Kyrkorådets ordförande Christer Wik begär ordet. Varsågod. Jag tänkte ju att det kunde vara passande så här till avslutningen och koppla på lite grann det jag sa från början, nämligen att församlingen är hela församlingen och gör det tillsammans. Men utan det som också Kristoffer pratar om, nämligen en dedikerad och hängiven medarbetarskara, anställd medarbetarskara, kommer inte en 37 000 personers församling så långt. Det skulle bli väldigt spretigt. Så jag tänker faktiskt ifrån mig, men jag tror det är från hela fullmäktige och i alla fall från kyrkorådet, säger ett stort tack till, nu är det flera, här står en vaktmästare längst bak, jag vet att det finns någon som håller på att fixa med käk, och vi har en administratör, en kanslichef, det är en kyrkorådet där, och så har vi kommunikatörerna som sitter där, jag har inte glömt er heller. Det finns
så många medarbetare som bygger upp den här församlingen. Otroligt värdefullt. Och det får vi heller inte glömma. De är värda allt vårt stöd och alla våra, vad ska man säga, klappar på ryggen eller vad, ja, nej. Kärlek kallar vi det för också ibland. Det är mycket värt då, att få den uppskattningen, och jag vill verkligen framföra den. Så vill jag också framföra att nu har jag fått förmånen att vara kyrkorådets ordförande i snart ett halvår. Och jag tycker, att ni är värda en liten rapport ifrån det, ni som inte sitter i kyrkorådet. Att vi jobbar på och med stöd då av personalen, men inte minst från kyrkoherden och kanslichefen som finns med i det här sammanhanget. Att ge ännu mer struktur och ännu bättre framgångsfaktorer för oss, tror jag. Det känns väldigt bra, och vi gör det i en anda av att vi vill församlingens bästa. Alla som sitter i kyrkorådet, oavsett nomineringsgrupp. Sen kan vi ha lite annorlunda infall ibland så där mot varandra. Och det ska vi ju ha. Det är inget konstigt med det. Men vi kanske inte alltid kommer att enas heller. Men vi jobbar på samma väg framåt, och det är otroligt värdefullt. Vi tar ansvar för våra olika delar. Vi ser till att så många nomineringsgrupper som möjligt är med och jobbar. I budgetberedningen är, som vi också har beslutat, alla nomineringsgrupperna med. Och det känns väldigt tryggt att det är så. Så på den inslagna vägen så tänker jag och mina kompisar i kyrkorådet i alla fall att fortsätta jobbet här under mandatperioden. Men det jag egentligen ville säga var att jag tycker vi ska ge vår anställda personal en riktigt stor applåd. Med det, herr ordförande, ska jag inte säga mer under det här mötet. Tack, kyrkorådets ordförande Kristeri. Och vi var ju på sista punkten, som heter sammanträdet avslutas. Jag vill önska er en riktigt skön sommar. Tack för en trevlig kväll. En trappa ner så finns det lite mat, och jag hoppas att alla är med och äter en stund. För nu blev vi ju faktiskt inte så sena som vi brukar kunna bli. Tack så jättemycket, hörni. Trevlig kväll. Tack, jag vill gärna. Tack, jag vill gärna.